Om vi tittar på första kvartalets utveckling i år så gick portföljen upp med 9,4%, vilket är ganska hyggligt resultat. Och det speglar den ökade riskaptit vi såg i världen under början på 2012 och även hur intresset ökade för Östeuropa och andra emerging markets. Från vår sida så hade vi då bra utveckling i de flesta av våra fondinvesteringar framför allt. Vi har också haft en försäljning som vi offentliggjorde idag på morgonen där vi sålde vår andel i Teo i det litauiska telebolaget till Telia Sonera. Vi fick en avkastning på den här affären på 17,4% innan skatt på årlig avkastning. Och det är vi väldigt nöjda med. Och det här är en investering som vi gick in i oktober 2009 och vi har gradvis ökat investeringen allt efterhand. Vår största direktinvestering är Mellon Fashion Group som hade riktigt bra första kvartal också. Försäljningen ökade ungefär 45%, vilket också är en trevlig ökning. Och framförallt kan vi se att det är våra starka egna koncept, Be Free, Sarina och Lab Republic som hade väldigt stark like-for-like-försäljning, det vill säga försäljning i existerande butiker, mellan 30% och 40% i praktiken. Och sen är det en expansion också som gav den andra lite högre siffran. Direktinvesteringar beror väldigt mycket på vad vi har för alternativ i fonder. Iscap Explorers huvudsyfte är att investera i olika typer av fonder som Iscap erbjuder. Hittar vi intressanta investeringar som inte finns plats för i fonderna, då blir det direktinvesteringar. Så vi har ett antal. Det beror helt på vad som dyker upp. Ja, vi kan säga att 2012 har ju i varje fall börjat lite bättre och kanske lite gladare år än 2011. Sen är det ju fortsatt oro på många håll i världen, framförallt i euroområdet. Vi har sett att USA har kommit igång lite. Våra länder och våra marknader har ju fördelen att de går ju lite bättre än mycket annat i världen just nu. Och vi ser ju också att den politiska situationen ser vi som lugnare framöver i Ryssland och båda valen är över nu också. Så att det är väl det som jag tycker att vi vet mycket mer om den politiska situationen i Ryssland som är vår stora marknad. Som är positivt att det är bakom oss. Sen kan vi säga att euro-oron har ökat lite sen sist. En väldigt viktig del är hur den nya ledningen i Ryssland kommer att agera. Men framförallt den nya regeringen kommer att agera och vilka som kommer att vara medlemmar i den. Och vi väntar med spänning på den biten och framförallt hur man kommer jobba med reformer. För det är ju väldigt mycket det som protesterna har varit om i Ryssland. Man vill se mer reformer, mer förändring. Och vi tror att det kommer ske en hel del åt det hållet under året. Så att det tror jag kan vara flera trigger som kan hända där. Det finns ju olika varianter i reformer som behöver ske. Men dels är det olika typer av politiska reformer som gör ett rent gladare klimat som sådant. Sen är det också att i och med att Ryssland går med i WTO så krävs det också att man också verkligen implementerar och efterlever de nya regler som ställs på Ryssland i samband med det. Så att det finns ett antal delar.